Seriepremiären i Hockeyns Division 1 Västra drar igång nu till helgen. Köping HC inleder direkt med ett steket derby mot IFK Arboga hemma i Köpings ishall på söndag med matchstart klockan 16.00. Och vi här på Västmanlands Television har tagit pulsen på båda lagen inför premiären. HC gjorde en fantastiskt bra säsong i fjol och laget levde verkligen upp till målsättningen att bredda truppen, bli mer offensiva och klättra i tabellen. Visserligen slutade man sexa i en mycket tät och jämn grundserie, framförallt då i toppskiktet av serien. Men efter juluppehållet stod man på tårna från start och kunde ohotande vinna serien. Bland annat genom en avslutande hemmaseger över just Arboga med 8-2. Nu väntade först Vännäs i en förkvalsserie om bäst av tre matcher. En serie där KHC drog det längsta strået. Men i playoff 1 tog säsongen dessvärre slut och Kallinge-Ronneby var numret för stort. Det var väl ett av de bättre åren som Köping Hockey har haft på många, många år. Och sen gruppen var väldigt sammansvetsad, så det kändes otroligt roligt att vara med på den resan. Och sen att den gick så långt som det gick. Kallinge var lite för bra, men det finns att jobba på. Nytt erfarenhet? Absolut, det var det. Det var bland de roligaste matcherna jag spelade när vi åkte upp till Vännäs. Vann på torsdagen, förlorade på lördagen och sen kom jag igen på söndagen. Det var riktigt häftigt var det. Men nu väntar en ny säsong och som ny huvudtränare återfinns 36-årige Patrik Fagerlund. Ex-forwarden och hjärnafostrade Fagge som han kallas representerade under sin spelarkarriär bland annat Södertälje, Mörrum, Örebro och Lindlöven. De senaste 7 åren har han jobbat som hockeytränare i Viks organisation på ungdomssidan och hade även en session som assisterande tränare i Viks A-lag tillsammans med Thomas Pannanen i slutet av säsongen 2016-2017. Civilt är Fagge lärare samt ledare på hockeygymnasiet i Västerås. Och vid sin sida i KHC har han Köpingssonen och före KHC-spelaren Jerker Permat som gör sitt andra år som assisterande tränare. Två unga och hungriga ledare som vill framåt i sina respektive tränarkarriärer. Jag är väl ganska lugn som person tycker jag. Det tror jag väl att spelarna också. Jag hoppas att de känner så i alla fall. Sen tycker jag det är viktigt idag liksom, när man pratar ledarskap idag. Att det är ju att spelarna själv får känna att de får vara med och påverka och känner sig delaktiga. Så att, jag vet inte om man ska kalla det så modernt, men det är väl många som gör säkert lika som jag. Men just att jag tror inte på att liksom stå och vara någon diktator som står och vevar med hela handen vad alla ska göra. Utan det är viktigt att alla får känna ansvar och att liksom man tillsammans ska driva verksamheten framåt. Liksom det är då utveckling kan ske också. Han kommer in med ny energi och vill utvecklas själv också. Och är väldigt, väldigt mån om killarna att de mår bra runt om. Det är inte bara hockey utan att man ska må bra på sidorna av hockeyn med. Så det är väldigt viktigt tycker han. Och sen att genomgångar, vi ska vara väl förberedda när vi kommer ner. Det är bra. Han är seriös. Truppen då? Ja, på pappret återfinns 9 nya namn, bara 5 är nyförvärv. Och för att börja på målvaktssidan så har man värvat 21-årig Jonas Enroth från Enköping. En trygg keeper som gjort bra ifrån sig under försäsongen och som kommer att konkurrera med Kristoffer Hanning om speltiden. Bland nyförvärven på forwardsidan hittar vi Hampus Pettersson från Västerås, Karl Sand senast i Mora samt kungsörsfostrade tvillingbröderna Alexander och Filip Purunen, båda senast i Sollefteå. Därutöver har man tagit in 4 juniorer, backarna Gustav Eriksson från Arboga och kungsörsfostrade Erik Gustafsson i fjol i Surahammar, samt 2 forwards, köpingsbekanta Robert Eriksson och William Romsäter. Samtliga 4 juniorer födda 99. Vad tycker då Patrik Fagerlund utmärker Köping HC säsongen 2018-2019? Vi vill ju bygga vidare på det som de liksom har byggt upp under de här 4 senaste åren kan man väl säga. Och framförallt förra året så visade sig resultatmässigt också att man var med och utmanade i playoff. Men det är ju att ha väldigt mycket fart. Vi kommer ju möta lag som har på pappret väldigt skickliga spelare. Men jag tror att liksom vinnande metod blir ju liksom att spela hockey med fart och liksom orka vara fysiskt bättre förberedd än många andra lag som vi möter. Sett över försäsongen har Köping varvat bra med mindre bra insatser. Och de 3 raka förlusterna Proof Door Cup för några veckor sedan sved säkert en hel del. Det man vill se på försäsongen det är väl liksom att man ändå
fokusera på prestationerna. Liksom, gör vi som vi börjar träna så att man börjar se att spel är det och sånt sätter sig. Och det tycker jag att det har gjort. Jag tycker vi har, många matcher har vi fört matcherna fast vi kanske inte riktigt har kunnat knyta ihop säcken resultatmässigt och gått vinnande ur striderna. Men vi har ju vunnit också. Så att, men det viktigaste det är väl att vi börjar känna att prestationen är bra. Och det tycker jag, det är väl, bortsett från matchen senast var väl ingen jättehöjdare. Vi mötte Sollentuna hemma här i söndags. Och sen var det väl bättre klassskillnad när vi mötte Vik såklart också i andra perioden framförallt. Men i övrigt så tycker jag att vi har tävlat varenda match och liksom visat att vi kan bli ett lag att räkna med även i vinter också. Jo, men jag tycker vi har haft bra spel. Det har vi haft, absolut. Men sen kanske inte resultatet har blivit alltid som jag har velat. Men det finns ju jobb. Det är ju försäsong som sagt. Där kan det gå lite hur som helst. Men nu på söndag börjar det närma sig, så då hoppas vi att allting sitter på plats och att det smäller. Målsättningen den här säsongen är att få laget att utvecklas ytterligare och förstås fortsätta utmana topplagen i serien. Och först på agendan står alltså IFK Arboga på söndag. Arboga känns som att de har steppat upp från förra året, absolut. De har fått in några bra spelare och några hemvändare. Så det ska bli en rolig match, det blir tajt. Första matchen är alltid första. Så det, jag tror det kan bli lite känslor. Det blir inget skönspel, men det blir den som drar längsta strået vinner, känns det som. Får väl säga att det kanske blir en 3-2 till oss. De vann ju i cupen med 3-2, så jag säger 3-2 till oss. Det finns ju rivalitet mellan Köping och Arboga, så är det. Det är en seriepremiär, så att det är ju alltid lite speciellt både för oss och för Arboga. Men vi möttes ju i Proftor här i cupen. Då gick ju de segrande med 3-2, så att vi vet ju att de har kvalitet i sitt lag också. Men när man håller på med idrott så vill man ju vinna, man älskar ju att vinna, så att vi går ju såklart för att vinna på söndag, så att jag tippar väl på att vi vinner med 3-2 då.